Jag säger nu välkommen hit till Ulla Dané som är en av reporterna som har gjort den här granskningen. 800 000 kronor i månaden för representation och utbildning för det är runt 300 anställda det handlar om. Är det här upprörande, tycker du? Ja, det kanske låter lite missundsamt och smågnälligt, men det är självklart att det är upprörande. Det som gör det upprörande är att det handlar om ett kommunalt bolag. Det vill säga att stockholmarna äger bolaget, de har en politisk styrelse. Att bryta mot policy, att eventuellt bryta mot skattelagstiftning och samtidigt vara en del av den officiella sfären är allvarligt. Dessutom, det är tecken på ekonomiska oegentligheter, det är varningssignaler. Kväver man inte det i sin linda så riskerar det i värsta fall att bli korruption. Mm. Men de gör så här. Får de göra så här då? Nej, alltså policyn som Stockholms stad har är ganska tydlig. Man ska vara måttfull, man ska vara försiktig. Och det kan man inte riktigt säga att de har varit. Pengarna kanske inte verkar så stora, men det handlar ju någonstans om att man måste följa lagstiftningen och policyn. Om vi tar konferenser till exempel så handlar det ju om att tumregeln är dagskonferenser. Och det är ju inte det de gör. Och också det här att man ska inte be sig till lyxiga anläggningar. Det gör de också. Tittar man på deras företagskort så ser man ju restaurangnoter och liknande. Och det ingår inte heller i policyn på det sättet. Alltså man får representera externt men inte på samma sätt internt. Och dessutom ska man hålla sig inom vissa beloppsgränser. Och vi har ju hittat noter på du vet, över 1000 kronor per person. 1500. Mm. Han försvarar sig här i inslaget, Pelle Björklund, vd för Svenska Bostäder. Vad säger du om det som han säger? Ja, han menar ju att det här är nödvändigt för att de ska uppnå sina mål och vara en bra arbetsgivare och också vara en attraktiv arbetsgivare. Men att säga att man måste tumma på lagstiftningen eller tumma på policyn för att vara en bra arbetsgivare låter ju helt vansinnigt. Dessutom så när vi tittade på ett av de här bolagen som var nödvändigt att använda sig av, för man kunde inte använda sig av de interna utbildningarna i Stockholms stad, så visade det sig att den här förebilden inom ledarskap både återfanns hos Kronofogden och Skatteverket som var granskad där, plus att han hade varit verksam i ett bolag som hade gjort konkurs. Och då undrar man ju vilka ledarskapskvaliteter är det man verkligen är ute efter. Men om man säger också att det här kanske inte handlar om så mycket pengar för just Svenska Bostäder. Man måste ju sticka jättemycket ögonen för hyresgästerna. Absolut. Det ska man ju ha klart för sig att många av de områden som man har hyresgäster i, det är ju de så kallade utanförskapsområdena. Där har ju folk det inte så här fett direkt. Så det är klart att det sticker i ögonen. Det tror jag säkert.